Jag heter Jenny, 29 år, bor i Stockholm. Nej men alltså jag känner att det måste finnas snälla killar, men som ser ut som bad boys där ute. Killarna blir helt till sig. De är ju glada i huset. Tjejerna är inte lika. Hej. Hallå, hallå. Jenny. Elias. Wow, vilken vacker tjej. Jenny! Välkommen. När hon kom närmare så fångade hennes ögon en verkligen. Välkommen. Trevligt. Hampus. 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 Hej. Kristoffer. Jenny. Trevligt. Mitt första intryck av Jenny var att hon var väldigt framåt. Det kändes som att hon hade bra självförtroende. Hur gammal är du? Vad gör du? 29. Bor i Stockholm. Makeup-artist, yogalärare. Tror du på så stenar och... Det är inget att inte tro på. Mitt första intryck av Jenny är att hon har väldigt fina ögon. Jättehärligt leende. Och sen så verkar hon lite... Ja, men hippie är fel ord, men hon verkar lite, liksom lite mystisk. Får du köra yoga med oss grabbar här nu då? Ja. Får... Det har varit kul. Jag har faktiskt aldrig testat yoga. Så... Var det inte, nej? Du är lika stel som jag, eller? Jag är vig som fan, det är det, ja. Men jag har aldrig testat yoga faktiskt. Vig som fan, men har aldrig testat yoga. Hur fan kommer det sig? Jag tror nog du har testat yoga. Du bara har bara inte kallat det kanske. Nej, det kan inte. Jenny ser verkligen bra ut, det tycker jag. Hon har de här speciella ögonen som man fastnar för också. Vad är det för typ av yoga? Det är faktiskt dansyoga från Costa Rica. Så är det? Är riktigt, ja. Visa lite då. Ja, visa ett move bara. Ja. Ja, det kan vara så att det kommer snart. Det är lite, nästan till lite lammkött för dig. Jag är ett par år yngre än dig. Hur gammal är du? Jag är 24. Eller jag är 23. Jag fyller 24. Jag är född 97. Då ska du säga 23. Ja, är det så? Lammkött är en bra grej. Tycker du det? Ja, äldre män, och det är säkert likadant med äldre kvinnor, att då är man så satt i hur allt ska vara. Ja, men faktiskt. Ja, men det kan jag hålla med om. Jag skulle säga jag är väldigt öppen liksom för att ja, men testa nya saker när det kommer till liksom, allt. Ja, men allt. När man ser Kalle och när man kollar i Kalles ögon så ser man väldigt mycket liv. Man ser någon som verkligen vill leva. Och det gillar jag hos människor. Vad har vi för stjärntecken här då? Ja, vad tror du? Och det är skorpion eller? Fan sjukt. Nej, är det? Jag tycker att Jennys spirituella liksom, känsla och hela den här biten är väldigt intressant. Och, Jenny är ju definitivt en tjej som faller mig i smaken utseendemässigt. Alltså, jag har rest mycket. Många år. Men varför reser du? Alltså, är det för jobb eller...? Nej, för att fylla på själen bara. Mm. Ja. Och personligheten skulle jag säga. Alltså, det känns som att Australien, Costa Rica, Bali har format den man är idag på ett väldigt, väldigt fint sätt. Så. Jag gillar Jenny jättemycket. Jag känner att jag tar allting spontant. Och hon kände som att hon hade samma. Att hon låter liksom go with the flow. Det gillar jag jättemycket. Ja, du är väldigt så här framåt med jag vet vad jag vill. Och det är kul. Det skålar vi för. Gillar det? Jag gillar det. Bra. Men du känner att du är här för att hitta din kärlek. Du känner att jag vill ha min blivande man. Nej, men jag tror lite på ödet, så jag tror inte jag skulle vara här om han inte är. Ja, bra svar. Det är någonting med Kristoffers ögon. Jag fastnar lite där. Det är någonting med hans charm, hans sätt, att han är så lugn, men ändå entertainer, men ändå... Ja, nej, jag gillar hela han. Vänta, vänta, vänta. Klicka inte ner sidan än. Om ni tyckte om klippet och vill se lite mer av hela avsnittet så kan ni se det på Discovery Plus. Och det gör ni här.